Elisabeth Svantesson, finansminister, ni har sagt att kampen mot inflationen är vunnen. Hur går ni vidare nu? Men då kan vi gå över från att bekämpa inflationen till att bevaka den. Det vill säga att nu är det inte längre finanspolitikens huvudsakliga uppgift att trycka ner inflationen. Utan nu går vi i en ny fas där vi fokuserar på tillväxt, på att göra Sverige rikare både på kort och lång sikt. Det handlar om att stärka hushållen, det handlar också om att investera så att vi blir ett rikare land. Sveriges BNP-prognos är sämst i Europa. Hur gör man det här bättre? Och att den är det beror ju på att svenskar är högt belånade och är väldigt räntekänsliga. I USA har man de flesta lån och binder sina lån på 30 år. Här har vi ofta rörliga på 30 dagar eller 3 månader. Så att det är ju en orsak. Men nu ska vi se till att ekonomin kommer igång igen, att det här vänder. När inflationen har kommit ner, räntorna börjar gå ner. Så på kort sikt kommer ju tillväxten ta fart igen. Sen på lång sikt måste vi öka nivån på tillväxt. Och det har vi pratat om bland annat här idag. Och hur man kan göra det. Det handlar om skatter, regelförenklingar, energisystem, investeringar i infrastruktur och mycket annat. Ni vill också att fler svenskar sparar i fonder och i aktier istället för på bankkonton. Varför? Sverige är unik, ska jag säga först, på att just göra det. Alltså, svenskar sparar mycket på aktiefonder. Jag skulle önska att fler europeer gjorde det. Det skulle finnas mer pengar i EU till kapital till företag. Men vi vill också öka kunskapen. Till exempel på gymnasieskolan kommer jag få förändrad kursplan där vi också fokuserar på privatekonomi. Man förstår hur det här hänger samman. Om man investerar, vad som händer med ränta på ränta och annat och avkastning. Det är viktigt så att fler kan ta del av det goda. Oavsett vilka föräldrar man har så ska man själv kunna göra en resa både med utbildning och med investeringar. Vad betyder det för Sveriges ekonomi som helhet ifall fler sparar i aktier? Men det betyder att det blir mer kapital på marknaden för företag. Och det är väldigt nödvändigt för att företag ska stanna och växa i Sverige. Det betyder också mycket för individen. Att man får vara med om den här avkastningsresan. Bankkontot, nu har det varit någon ränta på det, men åren bakåt var det ju ingen alls. Här kan man faktiskt få avkastning på de investeringar man gör. Man blir också medveten om hur det svenska näringslivet fungerar. Svensk ekonomi bygger i väldigt stor utsträckning på immateriella tillgångar. Man har gått ifrån liksom en ren produktionsekonomi. Vad behöver Sverige göra de närmaste 15 åren? Men en sak som diskuteras mycket i beskattningen av just de här frågorna, och det är någonting som vi också tittar på naturligtvis. Men vi är ju starka här. Vi är duktiga på innovation, vi är duktiga på immateriella tillgångar, vi är duktiga på att ha det här fokuset. Och där ska vi stötta. Politiken ska stötta. Utvecklingen sker ju även utan oss, men vi ska inte hindra den utvecklingen utan underlätta. Hur får man in mer utländskt kapital i Sverige? Vi har ju rätt bra med utländsk kapital, ska jag ändå vilja säga. Alltså det här, ibland så kläver vi oss lite säck och aska. Sverige är ett bra land att investera i redan nu, men vi kan göra ännu bättre. Det handlar om forskning, FoU-avdrag, expertskatter. Det handlar om skatter generellt naturligtvis, men också att vi har en stabil ekonomi. Att svensk ekonomi är stark, det påverkar utländska företag och viljan att investera.